11:10 beräkna. Många elever, säger jag igen. Jag säger lite prioriteringsregel här. Ser ni att minus och plus eller addition och subtraktion, de är i samma nivå i prioriteringsregel. Om de är i samma nivå, se till för att förenkla livet av er, av dig som tittar nu, att se till att börja från vänster. Inte i mitten, inte i höger, men vänster, det är lika bra att börja där. Så till exempel i Arno då, 7 minus 5, det är redan 2. Plus 1, det måste vara positiv 3. Så, och sen negativ 2, det är kallt redan, det blir varmare, passerar 0 grader då, om man tänker på temperatur, så det blir 3. Minus 1, det blir kallare igen, så det måste vara 2. Det är kallt, minus 1, ännu kallare, med 3 grader, det är minus 4, plus 1, det måste vara negativ 3. De som är lite, som förstår riktigt hur det funkar, den här blir 0. Den blir 0. Men om ni ser inte det, så det är lika bra att börja från vänster. Så lite positiv där, 1. Det blir kallt, 7 grader, så hamnar man i negativ grad då, så blir det minus 6 plus 2. Det går upp igen. Det måste vara negativ 4.